Hörrni, idag så är vi här i Fal i Roblox och jag såg att Syn hade kört det här på sin kanal. Så jag tänkte, då kan vi också köra det. Så, jag tycker att vi sätter igång. Så hörrni, det är alltså det här tornet vi ska klättra upp för och ja, jag vet egentligen inte vad man gör i det här spelet. Men man ska bara klättra upp för torn, har jag sett på Synos video. Vi har några grejer här, vi har en ficklampa. Allt är bra med sig, en kamera. Väldigt bra. En vattenkanna eller vad man säger. Nej, vad heter det? Vattenflaska menar jag. Som man kan dricka. Ja, det är alltid bra med sig. Men det är snö nu, ser jag också. Så att, hörni, det börjar också närma sig jul. Eller ja, decembertider och sådana grejer. Så, ja. Det är lite trevligt med snö. Men, vi har även en bil här. Ser jag? Eller? Va? Ooh! Wow! Kolla! Så den här kan vi köra runt med. Jag så är det här. Hallå? Det var en polkagris, okej? Okay? Wow, okej, okay, så vänta nu lite här. Det ligger en massa polkagrisar runt här. Men vi har i alla fall den här också. Som jag inte vet. Oh, okej, okay, så den är ju snabbare. Men det ligger helt enkelt bara en massa polkagrisar här. Det är ju lite trevligt. Sådana tycker man ju alltid om vid jul, va? Men vi kan i alla fall samla sånt här. Och jag tänker det är inte det vi ska göra helt enkelt. Men vi går. Jag tänker att vi går helt enkelt upp till tornet då. Så att jag antar att vi bara går här och klättrar upp för tornet. Det kommer ta en ganska lång tid. Men vänta, vi har ju den här. Just det, den här har vi också. Så vi kan ju bara köra den här bara. Så att det kommer ta jätte kort tid. Men man ska inte ramla ner, tror jag. Så vi får klättra upp här. Snart är vi uppe. Där är toppen. Och vi har energi här nere som ni ser. Så den går alltid ner. Och här har vi även en mätare. Nej! Hörrni! Nej! Nej, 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 hörrni, nej! Segarna brakar ihop. Åh nej! Ja, nytt försök nästa gång. Oh, så vi har... Så tornet kommer alltså kollapsa om 11 minuter. Så att, ja, då är det bara skynda oss upp helt enkelt. Vi skyndar oss här. Okej, hörni, vi är snart uppe. Det är inte långt kvar nu. Kom igen. Wow, kolla hur långt upp vi har kommit redan. What? Wow, nej, jag håller bara ramla ner. Oh, okej, ta bort den där koilen nu. Alltså, hörni, ser ni? Vi kan se alla vägar här. Så, man kan vara här uppe. Men, vi vill ju vidare. Vad är det här? Okej, så vi fick någon garnboll eller något sånt. Men vi fortsätter upp då. Vi har kommit upp riktigt, riktigt långt nu, hörni. Och här är nästa stopp liksom. Där är, där är vi uppe. Och vi måste få upp vår energi. Så den går alltså upp när man står still här. Och kolla hur högt upp vi är nu. Man vill inte ramla ner här, alltså. Wow. Okej, vi fortsätter upp helt enkelt. Wow, hörni. Snart är vi uppe. Vänta, jag tror det är... Vänta, är det paraboler? Wow! Nej, var det där? Jag ser någonting där. Kolla hörni, det är någonting som rör sig där. Okej, vi är uppe här vid parabolen nu. Så där är vi uppe. Oh, vi fick en badge av det där. Okej, okay. Så vi... Det är någon som har tappat sin väska. Det måste vi ta kort på hörni. Och man börjar också höra vinden liksom. Wow! Det är typ fåglar hörni. Nej, hörni, vi måste akta oss för de här fåglarna. Okej, skynda. Wow, alltså det var typ... Eller nej, inte fåglar. Det var typ örnar ju. Alltså, what? Vad ville de? Alltså, wow! Där kom den till. Okej, aktas. Vi måste aktas för fåglarna. Hörrni, vi är snart uppe. Wow, kolla hur högt upp vi är nu. What? Där är vi högst uppe, hörrni. Wow. Och där fick vi en badge också. Vänta, va? Vad är det som låter? En helikopter! Okej, vi hoppar in. Vi måste knäppa kort på det här också. Så där. Ta lite vatten. Så. Okej, vi hoppar in. Wow, vart är vi någonstans hörni? Vi verkar vara något sjukhus. Hallå? Är det någon här? Det är... Vad slutet hörni? Wow! Så vi klarar det alltså. Men nu då? Okej, så vi kan... Vi kan göra inte så mycket här. Kan vi hoppa in i helikoptern igen? Nej, det kan vi inte. Men jag såg att vi kunde hoppa in i den här bilen. Så vi kan göra det. Helt enkelt.
Och där fick vi en till badge. Wow, nej. Det verkar någon som har dött här. Oj, nu tog jag ens paket. Okej. Okay. Så det var det helt enkelt. Vi kan prova att åka till det här tornet här borta. För jag såg att det var ett här också. Vi kanske måste akta oss för bilarna. Eller? Okej, okay, så här är torn. Wow. Så där. Och där är vi framme vid här. Så vad ska man göra här då? Är det samma sak här också? Wow, kolla den här skrotiga bilen. Okej, okay, men vi provar upp här också hörni. Så att vi provar väl helt enkelt då. Sådär. Wow, wow, wow. Vi går upp här. Hörni, snart är vi uppe. Jag tror inte det här var lika högt som förra. Wow, kolla. Det går en lina här från det här tornet till det andra tornet där borta. Och där uppe här. Kan man åka i den här linan på något sätt? Jag tror inte det hörni, men det var i alla fall en lina här. Men oh ja, det är coolt. Men vi går vidare. Eller är det någon linbana? Är det någon? Nej, det kanske inte är. Okej, okay. Vi fortsätter helt enkelt upp här. Wow, var här? Nej, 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 hörni. Aj. Åh nej, det är en väska som hänger här. Alltså, what? Okej, vi måste ta den. Åh, här. Väskan. Kom igen. Vi tar den. Åh. Oj, nej. Åh nej, vi är så nära. Jag tror inte jag kan ta den. Så där. Nu har vi forskat det också. Nej, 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 nej. Oh. Nej, nej, vad händer? Nej, nej, jag dog. Nej. Men hörni, det var i alla fall Fall, det här spelet. Så att jag hoppas att ni gillar videon. Och glöm inte att prenumerera och slå på ringklockan. Så missar ni ingenting jag lägger upp. Hej då!